Under programmet avhandlas hela Lasses karriär från genombrottet med klassiken Teddybjörnen Fredriksson, 1969, till tiderna med Allsång på Skansen. Bland annat är hans efterträdare Måns, Anders Lundin, Petra Marklund, Sanna Nilsen och Pernilla Wahlgren på plats för att hylla honom med en twist på Stockholm i mitt hjärta. En inledning som inte går av för hackor. Även producenten Meta Bergqvist, som Lasse jobbade tätt ihop med under alla år, är där för att berätta om Lasse. Och hon kommer med en bekännelse om stjärnan. Han är lika gullig som ni tror att han är. Han är verkligen en otroligt vänlig person, säger Meta i programmet. Men Lasse var inte helt säker på att han skulle tacka ja till erbjudandet om att ta över programmet från början. Jag visste inte fullt ut om det var min grej egentligen, för jag jobbade med mina shower och reste och var nöjd med det. Jag tyckte att det var kul, säger Lasse och ursäktar sig för att torka tårarna som trillar ned för hans kinder. Han fortsätter, nej, jag var tveksam. Men det blev väldigt lyckat, oerhört lyckat. Det var 10 fantastiska år, säger Lasse. Och det blev en framgångssaga, helt klart. Tillsammans med producenten Meta skapade han ett F-recept som har gjort Allsång på Skansen till den folkkära klassiker det är idag. En av de hemliga ingredienserna var nämligen humor. Och ett knep för att få in just det i programmet var att bjuda in komikern Robert Gustafsson, som var en stående gäst under alla år. Och på tal om trollen så hörs någon i kulisserna skrika, Lasse, Lasse, Lasse. När Lasse Berghagen vänder sig om är det ingen mindre än just Robert Gustafsson som är på plats som karaktären Greger. Iklädd kilt, pumps och en gitarr med Lasse Berghagens nuna river han av, jag har köpt mig en akustisk gitarr, men med en liten twist. Greger sjunger nämligen, jag har köpt mig en erotisk gitarr, så att jag kan fånga dig. Han fortsätter, så här står jag med min styva gitarr, och min kärlekssång till dig. Han fortsätter sjunga till Lasses ljuvliga garv och avslutar med Lasses ordspråk, kunskap, glädje och så lite tango. Men även här har han en twist. Och istället säger han, kunskap, glädje och en liten dildo, medan han går ner på knä och friar till Lasse som inte kan sluta skratta.